Hej allesammans och varmt hjärtligt välkomna till det här seminariet om världens väntande klimatarbete. Anneli Börjesson heter jag, som sagt, och är ordförande för Svenska FN-förbundet, och jag kommer att hålla i det här samtalet. FN:s klimatpanel IPCC eller IPCC står ju för Intergovernmental Panel on Climate Change, bildades 1988. Och anledningen var växande medvetenhet och oro om att klimatet var på väg att värmas upp och att det berodde på mänsklig aktivitet. Med anledning av detta så togs ju den första rapporten utav IPCC fram, och den kom 1990. Klimatkonventionen trädde sedan i kraft i mars 94 och har idag skrivits under av 197 länder och ekonomiska regioner. Undertecknarna kallas för klimatkonventionens parter. Och varje år hålls en konferens, COP, som ni säkert har hört talas om. De står för Conference of the Parties. Och sedan 1990 så har IPCC släppt 6 stora rapporter och flera mindre, där det vetenskapliga kunskapsläget om mänsklighetens påverkan på klimatet har blivit tydligare och starkaste. De senaste rapporterna kom ut nu 2021 och 2022. Vi ska prata lite mer om detta, och vi har med oss 2 mycket kunniga klimatforskare som kommer att delge oss sina tankar och erfarenheter, kunskap på ämnet. Med oss har vi på länk, ser vi, Marco Romokainen. Han är klimatrådgivare på SMHI och också professor i klimatologi vid Lunds universitet. Han har medverkat i IPCCs arbete många år och är idag Sveriges kontaktperson för IPCC. Marco har också verkat som expert i FN:s klimatförhandlingar sedan 2010 och i Sveriges klimatpolitiska råd 2017-2022. Så varmt välkommen till dig, Marco. Jag vet inte om du ser mig eller så, men jag ser dig och du är med här i Göteborg i alla fall. Så hjärtligt välkommen. Här på scenen så har vi med oss Ulf Molo, som är professor emeritus i växtekologi vid Göteborgs universitet. Ulf har varit med som ordförande för ITEX, som står för International Tundra Experiment. Detta var 1990-1994. Och du har också varit med under uppstarten av det mest framgångsrika forskarnätverket i Arktis någonsin. Ulf är sedan 2015 medarbetare inom FN:s klimatpanel IPCC, och då i arbetsgrupp nummer 2 som arbetar med klimatförändringens effekter, sårbarhet hos miljö och samhälle samt klimatanpassning. Hjärtligt välkommen också till dig, Ulf, och vi är väldigt glada att ni båda har möjlighet att vara med oss här idag. Jag ska ställa första frågan, tänkte jag, till dig, Ulf, här. Du är ju expert på den del av vår planet som är täckt av is och snö, den så kallade kryosfären. Och du har varit med och skriva då olika rapporter i IPCC om det här och så. Och jag tänkte höra, kan du berätta lite grann hur kryosfären reagerar på den ökande mängden växthusgaser som vi har i vår atmosfär? Och hur länge har vi sett den här påverkan, skulle du säga? Ja, den här rapporten, den här specialrapporten med där kryosfären ingår, alltså kryosfären, det är allting som är kallt. Det är snö, is, glaciärer och permafrost. Och det här är en ganska besvärlig historia, därför att det här är, det är långsamma processer, och mycket av det här kan vi inte styra med väldigt snabba åtgärder. Man har frågat mig om hur kan vi återuppbygga permafrosten. Ja, det kräver en ny istid, helt enkelt. Att man gjorde den här rapporten med oceanerna och kryosfären, det berodde på att arbetsgrupp 2 höll på att bli alldeles för stor. Så att man tog ut några av de viktiga delarna, oceanerna och
då de kalla områdena. Och de här kalla områdena, de var uppdelade på en massa olika regionala kapitel och smögs in lite här och var. Nu har vi ett renodlat, en renodlad kryosfärsrapport för första gången, och det är ett stort framsteg. Om vi ser till Sverige nu då, så ligger ju vårt land relativt långt norrut på planeten. Om vi ser till hur våra samhällen kommer att påverkas av klimatförändringen och de förändringarna som vi har redan idag. Hur skulle du säga där att framtiden ser ut? Hur kommer vi att påverkas här uppe i norr? Ja, det kommer vi göra på många olika vis. Dels gäller det då sånt som turistnäringen till exempel. Den påverkas ju ganska kraftigt av om vi får en förbuskning av delar av fjällen. Nu går det här långsammare än vad vi har trott, så att det går inte så där jättefort, utan man har en stor resiliens, alltså en motståndskraft i naturen. Däremot så är det mera akuta problem för rennäringen framförallt. Då vi har det som heter rain on snow events, man får ishorisonter i snön, som gör det att renarna har svårt att hitta sitt vinterbete, och då blir det stödutfordring som gäller. Och så dessutom en konflikt med det traditionella skogsbruket som mer och mer går över till plantageskogar. Just det. Tack så mycket för svaren där. Jag tänker att jag nu ska vända mig till Marco som är med oss här på länk då. IPCC har ju funnits nu i drygt 30 år. Hur har kunskapen, skulle du säga, om klimatförändringen utvecklats under de här 3 decennierna? Tack. Jag har lite svårt att höra, men jag tror att jag hörde frågan. Och det har ju bedrivits väldigt mycket forskning under de senaste 30 plus åren när den första IPCC-rapporten publicerades. Det finns mer mätningar om isar, som Ulf var lite inne på. Det finns fler mätningar från haven, det finns fler mätningar om atmosfären och landytorna. Samtidigt som klimatförändringen har blivit allt synligare, allt större. Och tillsammans så har liksom detta lett till att vi har väldigt bra kunskap om att klimatet förändras, att det är vi som orsakar klimatförändringen, och också att klimateffekter som redan finns här kommer att bli kraftigare framöver och slå mot både oss och naturen. Om man då ser liksom behoven av att minska utsläppen framöver, när måste den här kurvan vända? Och med hur mycket behöver vi minska utsläppen till 2030 för att vi ska kunna hålla oss inom Parisavtalets 1,5-graders mål? Forskarna pratar mycket om den så kallade kolbudgeten. Och naturvetenskap visar att det som avgör uppvärmningens storlek är de samlade koldioxidutsläppen över tid. Det är summan av tidigare, dagens och framtida utsläpp. Andra utsläpp spelar också roll på hur stor uppvärmningen blir, men det är koldioxidbudgeten som är det avgörande. Och för 1,5-graders del så har vi redan disponerat det mesta av den så kallade kolbudgeten. Ju längre vi väntar med större utsläppsminskningar, desto svårare det blir att försöka att begränsa temperaturhöjning till 1,5 grader. De utvecklingsvägarna som forskningen ser är möjliga, med rimliga antaganden, teknikutveckling och effektivisering och hållbar konsumtion och så vidare, säger att de globala utsläppen borde börja minska före 2025. Utsläppen fortfarande ökar. Att de borde ungefär halveras till 2030. Att vi borde komma ner till netto noll koldioxidutsläpp i början av 2050-talet. Och att vi då borde komplettera med så kallade negativa utsläpp eller nettonegativa koldioxidutsläpp. Alltså få ut koldioxid som redan finns i atmosfären därifrån. Varför är det då så viktigt att klara just 1,5 grader och inte att det blir 2 grader eller mer? Varje uppvärmning spelar roll för effekterna och riskerna
och möjligheten att det tillkommer överraskningar, till exempel hur isarna kommer att respondera. Varje tiondelsgrad spelar roll. Några exempel av, om vi tänker på 1,5 grader, 2 grader specifikt, är att skillnaden är ytterligare flera 100 miljoner människor som kommer att lida av extrema värmeböljor och få större brott med vattenförsörjningen och så vidare. Skillnaden är en del koraller kvar eller inga koraller kvar. Skillnaden är ungefär dubblering av habitatförluster för ekosystem. En dubblering av hur stor del av Arktis permafrostområdet minskar och så vidare. Just det. Jag tänker ha en fråga som jag ska ställa till er båda här, så jag hoppar tillbaka till dig här, Ulf, först. Det finns ju såklart många människor som tänker på det här med klimatförändringarna och är oroliga för det och tänker sig olika scenarier och sådär. Och när det kommer till liksom vanföreställningar, både hos allmänheten men även hos andra, vad skulle ni säga är de vanligaste där? Finns det något som... Ja, det finns ju så mycket, framförallt som sprids på sociala medier, som inte är speciellt relevant. Och det finns också en massa lobbyister som givetvis hävdar att det här är ingenting. Man kan citera någon svensk politiker som kallade det för väder och vind alldeles nyligen. Och att lite ökad värme gör väl ingenting, som också en annan partiledare sa alldeles nyligen. Och sådana här vanföreställningar, de sprids ju väldigt snabbt givetvis. Utan vi ska vara bekymrade, men vi ska också inse att det är inte allt vi kan göra. Vi har redan investerat med våra utsläpp i en väldigt ökad klimatförändring. Vi kan då genom vissa åtgärder försöka förminska det här. Att snabbt komma ner till en minskning av utsläppen ser svårt ut för tillfället med den ekonomiska och politiska situation som världen befinner sig. Tack så mycket för det, Ulf. Vad säger du, Marco? Har du något annat du skulle vilja exemplifiera där kring just vanföreställningar? Alltså det finns ju det som Ulf nämnde, att det går liksom runt saker i sociala medier till exempel och lite sånt, men jag upplever ändå att det finns väldigt mycket kunskap ute i samhället på alltså olika nivåer. Men sen nästa steg, att vad det innebär, att det tror jag liksom är lite svårare. Vad innebär klimatförändringen egentligen för oss själva? Hur kan vi ställa oss till det som händer i andra länder där en del av många av effekterna är ännu större än här hos oss då? Och vad innebär det när vi pratar om klimatomställning, att samhället ska se annorlunda ut eller samhället ska ha andra lösningar än idag? Eller vad innebär hållbar konsumtion? Det är ganska svårbegripliga begrepp om man börjar tänka vad de egentligen innebär, samtidigt som de sistnämnda liksom att handla bara om utveckling eller val av utveckling, samtidigt som välfärden ökar. Men ändå liksom att komma under skinnet på omställning och klimatförändring och sådant, där finns en del att göra, tror jag. Om vi ser till nu där vi står, det är enorma utmaningar i världen på många områden. Och nu här hemma har vi precis haft ett val, vi kommer få en ny regering. Vad behöver den svenska regeringen göra nu under kommande mandatperiod, skulle ni säga, för att vi ska nå Parisavtalets mål? Och vilka åtgärder ger bäst effekt på utsläppen av växthusgaser här nu? Jag släpper ordet fritt. Vill du börja, Ulf, kanske? Har du någon tanke kring vad nya regeringen behöver hugga i fortare än kvickt? Ja, helt enkelt att öka medvetenheten tror jag är det viktigaste. Det handlar om information och på ett sätt som folk förstår. Vi har gärna en alldeles för komplicerad information
Och här kräver det alltså en del pedagogik. Just det, öka medvetenheten, förenklad information och pedagogik här som folk förstår. Vad säger du, Marco? Alltså, även om jag säger det själv så Klimatpolitiska rådets senaste rapport liksom beskriver många möjliga åtgärder som kan hjälpa till att öka takten i klimatarbetet. Ett exempel är tillståndsprocesser. Det tar tid liksom bygga nya kraftlinjer eller mer vindkraftverk ute till havs och så vidare. Och i många fall så tar det allt för lång tid innan man kan börja bygga. Och där finns en del givetvis att göra då. Man borde också vara försiktig med reduktionsplikten. Att man kan tänka olika reduktionsplikten och allt det där. Men det är en klimatstyrmedel. Och det vore olyckligt om man släppte på en klimatstyrmedel för att styra någonting annat. Det liksom skickar ju konstiga signaler ut till samhället. Men i den senaste rapporten Klimatpolitiska rådet finns ju ytterligare många exempel och rekommendationer. Tack så mycket för de orden. Vi har fått lite konkurrens om ljudutrymmet här i lokalen just nu med skönsång. Så att vi har ju dessutom inte många minuter kvar. Jag kan konkludera det hela att det är ju oroande fakta som vi har fått ta del av här. Men det finns åtgärder som vi i Sverige och som andra länder kan göra för att minska påverkan på klimatet, det står klart. Ett varmt tack till dig, Marco, som är med på länk. Ett stort tack till Ulf. Och om ni som är med oss här idag, antingen på Globala torget eller digitalt, vill veta mer om Svenska FN-förbundet, så är ni varmt hjärtligt välkomna att gå in på fn.se eller besöka oss i vår monter alldeles här bakom. Och ni är också varmt välkomna att bli medlemmar. Så med detta vill jag säga stort tack till alla som var med idag. Tack! Ja.